Välkomna till Johans Pokémon Go! Och idag tänkte jag prata om gymfakta som många har förstått fel. Folk har kommit fram till mig att det här har hänt det har hänt. Och ingenting av det stämmer med att Pokémon har sänkts i gym och att de har blivit så för alltid. Det är helt fel. Och ingen har höjts heller. En uppdatering kom för ungefär en månad sedan och då var det så här att man kunde lägga in sex Pokémon, det är det som gäller nu. Nu kan man lägga in sex Pokémon och träna upp sitt gym med. Så om vi kollar på bilden här, jag... det här är blått gym. Om jag då går in på gym, Trycker på gymmet och vill träna upp det, jag är också blå, vi ser att jag är det. Då kan jag lägga in sex Pokémon och träna upp mitt gym för att det ska bli lättare. Och Sen om de här Pokémon har jättehög CP, vi ser att alla ligger på 2000 och jag lägger in några som har eh, tusen. Då kommer de sänkas lite. Alltså Kanske 300, så alla blir 1700. En bit då kommer de sänkas under tiden där du, då du tränar upp. Sen när du går ur gymmet då kommer alla Pokémon komma upp igen till 2000 som var i det blåa gymmet och dina Pokémon kommer inte ha förändrats någonting. De kommer fortfarande vara i 1000, de kommer inte ha höjts, de kommer inte ha sänkts. Det kommer vara exakt som vanligt. Så tänkte vi göra här, Bara en snabb förklaring här. Om vi tar det här gymmet nu. En Arcanine och en Snorlax. Nu gör jag inte i blått gym, men om jag skulle vara i blått gym och så lägger jag in Pokémon som är lägre än det här nu och jag vill träna upp det. Jag lägger in några som är i 2000. De måste alla ligga under. 2000, då kommer de här att sänkas så att det blir lättare för mig att träna upp det här gymmet. Men däremot om jag nu, som är gult team och ska strida mot det här gymmet då är det ingenting som förändras. Då är allt som det, som det står den här slåraxeln kommer inte bli, bli högre, den kommer inte bli lägre, allt kommer vara som vanligt. Arcane kommer fortfarande vara 2200 om jag som gult team strider i det. Okej? Okay? Hoppas ni förstår vad jag menar för det är väldigt viktigt så ni inte tror att det är något annat. Om jag hoppar in och strider det kommer det vara exakt vad som det står här, ingenting kommer ändras. Mina Pokémon kommer inte ändras. Men om jag är i blått team då kan jag träna upp med 6 Pokémon. Eh, och... Om de här som jag möter anses vara för höga för mig då kommer ni egentligen att sänka de här blåa Pokémonen lite så att jag då som blått team kan träna upp det lättare. Så, jag hoppas verkligen att jag når fram mer informationen, ni förstår vad jag menar. Ingen Pokémon kommer att ändra i CP, ingen kommer att bli högre ingen kommer bli lägre när man har gått ur gymmet. Det kommer vara som vanligt när man går in och kollar på sin Pokédex och kollar på sina Pokémon. Det sänks bara bara när du tränar upp ditt egna gym så kan de Pokémon i gymmet sänkas. Bara så. Okej, okay. jag hoppas att hoppas att ni förstod. Det var allt för Joans Pokémon Go och eh, tryck gärna där nere jag hoppas att ni förstod min gymfakta så ses vi i nästa! likea, prenumerera och där, där är videon! tryck på den nu! ses vi!